Tipslinjen är öppen och med oss i studion har vi världens bästa mordutredare, Evert Bäckström. Hallå, Ellie. Sorry. Vad vill du? Det är kodröd. Vad fan har du hittat den där? På en öde ö, ofärdsam. Jag tror det är en vuxen kvinna. Men det där är ju för fan ett kulhål. Det här är din fru som sköts på nära håll med en kula i huvudet. It was 3 days after the tsunami. That's when I saw her. And there was dead body everywhere. Det är en bil som förföljer mig. Vad är det som händer, Edvin? Hallå? Edvin! Nej, rymma. Det går inte. Tro mig. Känns det som om hon skulle ha dött 2 gånger?